Om du vill köpa coins, gå in och kolla is FIFA coins i beskrivningen. Tjena allihopa, oss där tillbaka med en ny FIFA-video. Och vem har jag fått i paket? Luis Suarez. Och hur var min reaktion på Striker? Kom igen, nu har vi fått tre bra spelare i två paket. Snälla nu, Cristiano Ronaldo. Åh jävlar! Åh jävlar, jävlar, jävlar! Yes, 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 hela familjen såg det. Yes, Luis Suarez. Oh my god, yes, fan vad nice. Luis Suarez 89 right up. Oh my god, oh my god, my god, oh my god, min backla kameran. Yes, fan vad nice, det här skrivet direkt. Oh, jävlar. Och jag vet vad ni tänker, vad fan står allt på ryska för? Och shit, och det är inte ens mitt paket, jag ska vara helt ärlig. Men vet ni vad som har hänt? När jag fick Luis Suarez i paket, jag gjorde en paketöppning på 350k, jag öppnade 10-25k paket. Och jag fick även Company i den paketöppningen som jag sålde för 50k. Och även Luis Suarez som är värd ungefär 600k, fan vad nice. Men när jag har öppnat mina paket, vad händer? Jag trycker på spara inspelningen, alltså min facecam. Trycker även på spara inspelningen på Elgato, min Elgato Game Capture. Och vad händer? Jo, hela datorn, alltså alla program slutar fungera. Och jag är tvungen att starta om datorn för annars. För det var liksom i typ 10 minuter stod den och bara gjorde ingenting. Så jag är jävligt ledsen helt ärligt talat att allt är uppfuckat. Det hade blivit så jävla nice med paketöppning med Luis Suarez. Men jag ber mig ursäkt och får göra det bästa av situationen. Ni kan egentligen inte klandra mig för jag kan inte hjälpa någon hjälpare. Att det har blivit så här. Men jag hoppas att ni gillade min reaktion ändå för den. Jag spelar ju inte in mitt ljud med datorn så att den lyckades jag rädda och det är ju inte mitt paket, allt står på ryska, det är inte mitt paket. Men jag hoppas ni gillade videon i alla fall, det var en ganska kort video. Jag fick ändå Luis Suarez, jag vet allt fuckade upp, allt är uppfuckat, jag vet. Men jag fick fan Luis Suarez och jag är jävligt nöjd. Så om vi kunde nå 200 likes för Luis Suarez så skulle jag bli jävligt glad och som en tröst till mig. För att inspelningen är fuckad och allt. Men ja, tack för att ni kollat på den här videon ändå. Gilla om ni gillade att jag fick Suarez. Kommentera vad ni tycker om när datorn fuckar upp och allt sånt där. Och prenumerera om ni inte redan gör det så att ses vi i nästa video. Och ha det bra.